vår ringdomare är Mats Bensén. Och våra poängdomare är Söndervik, Olsson, Kristiansen, Vainonen och Olander. Och i ringen handlar det om den tredje kvartsfinalen i lättvikt 81 kilo. Den går mellan Trond Rödhund, boxandes för IF Göteborg Team Box, Hampus Henriksson. Han möter från blå hörna, boxandes för BK Älgen Östersund, Joel Öberg. Joel Öberg ska det vara, där borta i den blå ringhörnan, är 22 år gammal, 23 matcher rutinerad. Det är hans första SM, han har vunnit Mattias Cup, han har också tagit medalj på King of the Ring, draken, norrländska falken och nybörjaren. Han möter dock en mycket rutinerad här i den röda ringhörnan i Hampus Henriksson. Dock 19 år gammal, men 104 matcher rutin. Han har vunnit SM 11, 12, 13, alltså den regerande kungen. Han har också vunnit 3 gånger junior SM
ungdoms-SM, nordiska, han har deltagit på ungdoms-EM, junior-EM, junior-VM och nu senast VM. Sekunderna lämnar vi in. Andra. Sekunderna lämnar ringen. Tredje, sista ronden. Kom igen! Släpp den! Kom igen! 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 Kom igen!
Stopp. Det är knockout.